Det var en ganska vanlig dag som alla hinner dianer och jag satt här och läste mina voice och huxade om att färra en tur. Bara vi svinnar av att köpa bara akkurst. Mån gott. Jag får en gångtur och nuktigt att gå av vekk som vi har haft nu senast i förr. Ja, jag kan gott säga att jag får i rum in i rusna. Här är jag med köpa akkurst. Sier skvätt. Och medan jag var vekk hände heita. För de höjta kola häckla helvete!